Jaha, då var det dags igen. Nytt avsnitt av TV Tillberga. Och jag har tre stycken stora grejer som jag vill prata om idag, Stefan. Ja, kör då. Börja med den första då. Då tar jag så här. Att nu på söndag är det ju Valborg. Och de här affischerna sitter uppe på byn just nu. Och det är Valborg. Det är på en söndag i år. Och det är ju Samsyn Tillberga som arrangerar. Föreningarna och organisationerna på orten som går samman för att göra någonting bra för barn och ungdomar i Tillberga. Här har ni chansen att komma ner och stödja genom att köpa lotter. Lyssna på kören. Fika. Köpa hamburgare. Korv. Och varför inte rida ponnyridning. Kom ner och fira det. Det börjar klockan 19.00. Och jag vill även rikta en liten uppmaning eller en önskan, vädjan kanske. Vi behöver hjälp med lite bemanning i kiosken. Allting finns där. Det enda vi behöver det är bemanning ett par timmar. Ungefär mellan 19 till 21.30. Någonstans där. Och ett par tre stycken. Så att vill ni vara med och hjälpa till att genomföra Valborg där nere. Och samtidigt vara med och stötta ungdomarna i Tillberga. Så kom ner. Ni kan gärna, eller så ringer ni till mig först gärna så att jag vet att ni är intresserade. På 81 65 03 021 81 65 03. Om ni kan och vill vara med och hjälpa till på Valborg 2017. Nere på Hubbovallen. Ja, det var det. Det var den grejen. Som... Vet du vad jag tycker är bra också? Nej. Det är att det inte är några fyrverkerier. För det är bland det mest onödiga jag vet. Det tycker jag att du tycker rätt i, Stefan. Det är nämligen så att det blir inga fyrverkerier. Vi vill hjälpa till och dels spara miljön och sen så vill vi naturligtvis hjälpa vovorna där ute. Att inga fyrverkerier på Tillbergas valborgsfirande på Hubbovallen. Helt riktigt, Stefan. Du är så klarsynt. Sen då, samma vecka faktiskt, och det är den här veckan vi pratar om. Då är det lördagen, dagen innan. Då kan man vara med och hjälpa till att plocka skräp i Tillberga. Och det tycker jag är ett bra grej man kan syssla med dagen innan Valborg när man ändå ska ner på Valborg, Hubbovallen menar jag. Då kan man gå förbi. Mellan 10 och 16 kan man hämta säckar och verktyg på sporthallen, i sporthallen. Och när man har plockat skräp, där kan man plocka vart som helst, vilka som helst, hur många som helst i Tillberga. Lämna in säckarna i sporthallen igen och när man har gjort det, då, vad händer då, Stefan? Får man fika? Fika får man, så att kom och hjälp till. Man får kakor och fika. Och så får man naturligtvis vara med och hjälpa till och hålla Tillberga rent. Det tycker jag är bra. Det kan vara så. En del kan göra lite, bara plocka, ta med barnen ut. Gör en liten pedagogisk grej av det. Gå ut och plocka lite skräp och lägg i påsen och kom tillbaka och få fika. Missa inte det. Lördag var det. Sen... Tjussan, nu på torsdag är det också, vi har pratat om det förut, att i samband med styrelsens styrelsemöten då, inom Tillberga grannskapsservice så har man chansen att komma och träffa styrelsen och ledningen och komma med idéer, förslag, vad händer egentligen och är det någonting nytt du vill ha i Tillberga eller bara träffa och se vilka de i styrelsen är, så är det så att i samband med varje styrelsemöte så har vi alltså en medborgardialogsstund, möjligheten att komma och träffa medborgarna, kanske passa på att bli medlem också. Och det är nu på torsdag är det möte och det är lite tidigare lagt, så att medborgardialogen är öppet forum är 17.30, så välkomna då 17.30 i medborgarhuset, träffa TGS ledning och styrelse. Ja, det var väl i princip det jag hade i den här veckan, Stefan. Ja, det var inte alls så liten då. Nej, jag försökte vara lite... Det händer mycket saker hela tiden. Jag försöker vara lite rapp där också. Nu håller vi på också och bollar lite grann det här med kolonilotterna där nere. Försöker lösa vattenfrågan och fräsfrågan. Vi återkommer om det. Det är några som anmält sig. Och kom ihåg nu också att ni kan också anmäla er. Och få en gratis, faktiskt, kolonilott. Så att vi bygger upp den här tillsammans. Så anmäl er 816503 och fråga. Jag vill också ha en kolonilott eller två. Jag inte vet jag. Ring, vet jag. Välkomna. Nej, men vi tycker vi drar ett streck där, Stefan. Ja. Sen kan vi nämna också, innan vi slutar, Stefan. Jag vet att det skulle vara kort, men bara en liten grej. Vet ni vad som händer den 6 maj? Lördagen, Stefan. Den 6 maj? UKM, länsfestival. Ja. Och det är nämligen så att de som var med här i... Vissa av de som var med på våran UKM-festival i Tillberga finns även där på konserthuset 6 maj. UKM, Ung Kulturmöt, Länsfestivalen. Så kom dit och titta på dem lördag den 6 maj. Tycker jag. Ja, vi ska ju dit. Absolut. Ja. Vi är kramcrew i år igen. Ja. Ja. Härligt. Tack för mig så länge, så hörs vi. Ha det gott.